Men mitt rymdskepp vill ju inte åka. Det går bra när man har misstag pausar spelet. Little cucarachas. What? Attention. Enemy down. Reloading. And that's all of them. Good job, compadres. They were even filled. Shots fired and they're hitting me. Down to the enemy. We're finding a spot. Reload. And that's all of them. Good job. Mitt Hells Angels typ. Ja, jag ser det i sidan. Ja, kollar du på mig? Är det stalker eller? Charging shield. I just gotta patch myself up. Hang on. Oh, gud, den tar 100. Another bloody squad is attacking us. 1 minute until close. Nearby. Det blir att styra upp det här ordentligt då.
You are the champion. Jag vann också det här gamet. Det är lite att sätta sig in i. Men jag är glad är du för det. Nej, vad fan? Taking fire. Charging on my shields. Just a sec. Healing up. Send up. You got bamboo torch. Reload. Bam to the bam. I'm running out of ideas. Not for long. Vad fan ska de göra mot mig? Ha? Helvete. Hade inte jag har en egen streamingkanal. Jo, det har jag. Prey spotted over there. Stay behind your protector. Save the day. Taking fire. Det var rätt köttan. Ja, det var min sista för idag så. Ska upp med kidsen imorgon också. Ja, men du får lycka till med din stream fortfarande. Tackar, tackar.